Kör vi en provstart av fantombygget. Se ifall det funkar. Jag har inte använt på länge den här kniven. Oj, höjden har jag inte provat ens. Det är inte sant. Fy fan vad skitvatten. Det här vattnet. Det vill jag inte ens köra ut i dammen. Stannade. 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 Ja, det är ju professionellt. Så. Aj. Kör lite. Dammvattenbyte var jävligt skitigt vatten i röret. Så inåt helvete. Ingen släpp på nere då. Jaha, det rinner vatten från. Tycker jag nog något. Så. Så vi stänger här. Oj, det här får inte lena. Kul. Man kommer runt. Det här ska inte vara något kul. Så. Ska vi torda sätta på pumpen här. Kör i. Ah, vi kör igång. Får vi se. Upp. Fan, pizzar det nog. Det droppar lite grann, men det här är ju godkänt, för fan. Det är kopplingen är väl godkänt. Se fan hur jag trycker slangen här då. Det flödet blir helt godkänt. Jävlar vad grönt det. Fan, det är helt godkänt det där. Bra tryck. Ja, funkar. Fan, nu ska vi se ifall vattnet. Se vad grönt det är. Det är så jävla jättegrönt.